6, fermate 2b, omate 2b se vux. E visa att t upphöjt till negativ 2 är lika med 0,01. Skulle bevisa den. Har jag börjat med sådana bevisföring som ni behöver i kapitel 3 i geometri då. Så det är bra att lära sig här nu, om man säger så. Nej, det ser inte min. Okej. Nu får jag en penna. Ni hade i en av potenslagarna som säger så här. Om man har a upphöjt till en negativ exponent, så får man 1 där, dividerat med a upphöjt till x. Så blir det positiv istället. Det är den som vi ska använda här. Det betyder att 10 upphöjt till negativ 2 är lika med 1 dividerat med 10 upphöjt till 2. Och då får man en hundradel. Och en hundradel vet vi att man kan skriva nej, med 2 decimaler. Om det är en hundradel så är det 0,0. Det räcker att bevisa på det här sättet.